Hej Malou, vi är från Kronofogden. Men kom in då för fan. En månad, då klarar jag det. Kan ni bara göra det ni ska göra och komma ut? Min son står där borta, förstår ni? Min son. Vad vill ni ha? Som din fitta. Satte du din hand? Uppe! Ja, hörru, försök få tag på din jävla snubbe, men han gömmer sig på isen. Jag vill prata lite bara. Jag måste lämna landet. Du måste bara få dem att fatta att de där jävla pengarna är borta. Jag har dem. Vad sa du? Pengarna. De är kvar. Jag skulle vilja arrendera bageriet. Det är någonting som är så jävla fishy här. Och det är fler än jag som kommer fatta det. Du vet inte personal. Malou. Liana.